Ja, här i Bräcke så pågår just nu slutstriderna för de 350 deltagarna i det stora live-eventet som har pågått här i sen i fredags. Det är för tredje året som live-eventet arrangeras i Bräcke och är en av Nordens största. Fredsstyrkor, zombies, vetenskapsmän och terrorister är några av de grupperingar som finns med i spelet. Din röst är lite hes. Ja, därför jag skräkat här i helgen. Jag har stått på toppen av den även flera gånger och bara... Så att jag kan. Vad har ni för uppgift? Spisa, slakta, skapa kaos. Du vet, zombie-ting.